4106, markerer i et koordinatsystem det området som kan skrives. Skal jeg gå her da, bare rygg meg her. Så, ok, skal prata om det. Så pratar vi om området, så pratar vi i, eller lika med x då. Så pratar vi om den här linjen. Men det är därför att det är x eller mindre eller lika med, så pratar vi om under den här. Så den röda är det, vad heter den då? Den vita, det vita området, det är den som vi pratar om. Den som jag ska kryssa där, det är den som vi pratar inte om. Vi pratar om underlinjen. Okej. Ska vi titta på nästa. B. Pratar vi om i. Är större eller lika med kanske. Kanske jag kan ta. Större eller lika med. Så större där. X minus 1. Pratar vi om större. Så vi pratar om den här området. Den som vi inte pratar om är det här området. Så i er bok, er, vad heter den då? Facit. Den här blåa linjen eller rosa linjen här kommer bli bara vita. Och den här svarta streck som ni ser är den som kommer att vara med färg då. Okej? Tar nästa. C. I plus 2x. I plus 2x är lika med 0. Så. Här är det min. Vad pratar vi om då? Vi pratar om mindre än. Så vi pratar om under. Så där i er bok så det är den som är vit område. Den vi pratar inte om är det här området. Så. Så i er bok, det här är vit. Och den här är med färg. Mm. Titta på det. X plus i minus 5. Är större lika med 0. Eller lika med 0. Pratar vi bara nu. Lika med 0. Så. Då pratar vi om större. Så det vita här. Ovan på linjen. Det är helt dragen fortfarande. Men här. Den här. Den här som kommer att få. Färgen i eran bok. Lite konstigt på något sätt. Det är lite svårare för mig att förstå. Vi skulle kunna önska att den som de har skrivit eller har markerat med färg, det är den som man pratar om, inte tvärtom. Okej? Okay?